Oj! Vägde han 470? Ja, kanske. Helt ovägd. 470 säger han. Han var på. Eller han stannade. Han måste se film. Kolla. Han är liten goen, jag rackar. Jag tror du ramlade ner, Alice. Jo, där är det. Kom och ta honom. Vad har du? Nu ramlar hon. Vi alla står och kollar på någon som är köttbullen. Pappa satt och stirrade. Vad ska jag göra? Försöka fryr dig i alla fall.